Så, jag ska hitta resultanten u plus v. Så det jag gör då är att jag tar och parallellförflyttar min u-vektor till slutet av v-vektorn. Och där är det 1, 2, 3, 4 och 3 upp. Så det blir 1, 2, 3, 4 och 1, 2, 3 upp. Då hamnar jag här. Så det där är detsamma som min u-vektor. Och då får jag u plus v. Genom att ta början på v-vektorn till slutet av den här u-vektorn. Så, Så det här är u plus v. Sådär.